Hej, Daniel på Unilever Food Solutions. Idag ska vi laga det mest somriga som ska finnas på meny och det är en klassisk skagen. Så följ med mig nu så kör vi igång helt enkelt. Handskalade räkor. Får man tag på färska går det jättebra och får man inte ens tag på det så går det bra att köpa handskalade räkor på bok också. Vi ska ha rödlök, vi ska ha dill. Dill hackar man inte, dill skär man. Och nu kommer det mest oklassiska, det är ju pepparroten då. Skalad fin pepparrot. Microplane. Härligt tjock majonnäs. Hellmans extra thick. Pressad citron. Och sen kommer jag att toppa det här med lite Kalix löjrom också. Det är ingenting man behöver, men det sätter en liten extra lyx på rätten. Toasten, då är vi klar. Salladen är klar, skagensalladen. Så nu börjar vi lägga. Ganska enkelt. Perfekt hög med skagen. En liten klick löjrom. Lite plockad dill, lite vilt. Bara rakt av. Nystekt härligt bröd. Såklart på en sån här somrätt vill man ha en klyfta citron också. Sådär, svarar jag det inte. Fan, det ser gott ut detta ju.